Och lite mer positiv video då. Vem är min förebild? När jag var... jag gick i mellanstadiet. 2 år äldre än mig själv. En kille. Där jag bodde i Småland. Han bodde i Sävsjö och jag bodde i Vrigstad. Vem är min förebild nu efter covid? Jag arbetar med hemlösa. För hemlösa. Jag arbetar med människor som har drogproblematik. Alkoholproblematik. Jag jobbar ungefär som Situation Stockholm kan man säga. Fast ja, med människor i, som är hemlösa. Med flyktingar, hemlösa. Människor som har missbruksproblematik. Tror ni mig? Det här är mina egna ögon. Kopiera inte mina bilder, någon jävla USA. Den som är min förebild, det är en man. Ni kan kolla själva på YouTube. Han var 2 år äldre, cool och snygg. Och jag kunde liksom inte riktigt nå honom. Han var 2 år äldre än mig själv. Och han bodde i grannkommunen. Han heter Magnus Helmner. Han har jobbat jättelänge för Stockholms mest utsatta. Via kyrkor, via icke-kyrkor, via olika organisationer. När jag pratar med mina barn i Sverige så säger jag att ni kanske kan på något sätt kontakta Magnus Helmner om ni har något problem. Han flyttade till Stockholm för att jobba med hemlösa. Där på svenska. Han blev min förebild. Vad har du för förebild? Och du kanske ska hjälpa människor idag. Säga något vänligt. Du kanske ska ge dagens ros till någon. Du kanske ska tänka positivt. Du kanske ska vara tacksam att du överlevde covid-19 som sprider sig väldigt fort igen över hela världen. Med Khaleesi, med apkopper, med HIV-smitta. Var glad att du lever. Och tacka någon slags gud eller någon blomma eller någon djur. När sa du senast i dina barn? Jag älskar dig. Jag älskar dig, Julie, Jona. Ha en fin dag i Stockholm. Och eran vän Hampus. Tackar.